Hej, jag står här med Tuva, Saga, Tindra. Och ni spelar i Kungälv. Har ni spelat någon match idag? Ja. Allihopa? Ja. Hur har det gått för er då? Bra. Vann ni? Ja. Jaså, var det en svår match eller vann ni lätt? Lätt. Jaså, det var ju bra. Men vad är det så kul med att spela handboll då? Det är roligt och man får väldigt mycket energi av det, kan man säga. Ja, jo, men det tycker jag också. Vad är det som är så kul att spela just den här cupen, skadar vi? Jag vet inte. Det är väldigt långt bort och så får man... Ja, det är en väldigt stor arena. Så det är en bra cup också. Ja, det stämmer. Det är faktiskt, tycker jag också. Sover ni över här? Ja. Ja, vad kul. Då blir det riktigt äventyr då, eller vad? Ja. Ja, vi får tacka för intervjun.